Ungarna sitter där inne nu så vi kan dela ut julklapparna. Dela julklappar? Då måste jag köpa tidningen. Nu är det mycket. Vadå? Vadå för tidning? Vad är det här? Jag vet inte, fan vet jag. Fibba Aktuellt eller något. Vad ska du göra, Jörgen? Nej, strunt i det nu. Nu delar vi ut julklapparna. Ingenting ska få förstöra denna julen. Hur är det fattliga, gumma? Ja, det är bra. Jag tror jag ska göra lite mer glögg till oss. Det var så god, så god. Jörgen dricker väl inte nu igen? Nej, verkligen inte. Nu ska vi ha sån här fin jul som vi hade förr. Nu delar vi ut julklapparna och sen kan jag köra er till stan. Yes! Ja. Ska vi se vad det står på det här paketet. Det är till mig. Jaså, jaha, ja. Ja, men vad fan? Rosa kalsonger! Ja, de kanske är lite stora. Du har lite att växa i. Ja, men som för helvete! Han är det glömt. Angelicas julklapp i köket. Ho, ho, ho. Finns det några snälla barn? Ja, fan, se inte att det är tomten som kommer. Flytta på dig, gubben, jag är tomt i det här jävla huset. Är du full, Jörgen? Du är alldeles för påverkad, Jörgen. Märker du inte det? Angelica. Angelica! Va? Är jag full? Jag vet inte. Nej, det är bra, gumman. Där hör ni. Där har vi ett glittrigt och fint. God jul, pappa, önskar Sissi. Det är ju till dig. Nej, det är inte falska det. Jag vill ha fickgubbar av något paket. Nej, du kommer nog! Nu sätter du dig ner, Jörgen! Nu ska du vara glad, Sissi! Sweet, pappa! Tack! Men helvete! Jag blir 15 år, jag låter sprit! Sprit? Tomten ska ha en sup! Äntligen har han somnat. Hur är det med dig, lilla gumman? Ja, han har haft det lite jobbigt på sistone. Ja, jo, det har vi ju märkt. Och jag som bara vill ha en trevlig jul. Och det blir bra imorgon, ska du se, lilla gumman. Så ja, ta det bara lugnt. Så ja. Jörgen, vad håller du på med? Var är brandsläckan? Nej, det är inte lönt. Ut allihop nu! Broken man. All is fallen when you take your life. I found some hate for you just for show. You found some love for me, thinking I'd go. Don't keep me from crying to sleep.